Men här då? Ja, här, vilken fin gräsmatta. Ja, men den är ju perfekt. Ja, här blir det bra. Åh, vad skönt. Äntligen. Åh, nu vill jag sätta mig. Ja, vi står upp vindskyddet här. Ja, det gör vi. Ja, det blir jättebra. Åh, vad platt och fint. Ja, men du, är det så bra det här? Det är en bra gräsmatta. Ja, men det är väldigt nära huset. Ja, det är klart. Det är väldigt nära huset. Det blir inget bra. Nej, det känns inte rätt. Det är deras gräsmatta. Ja, det är det. Ja. Ska vi hitta ett bättre ställe då? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Tar du den då? Ja, jag tar den. Nej, men du. Jag orkar inte längre. Vadå? Vi måste ju gå någonstans där inte är en massa hus. Har du ingen godis eller något? Godis, godis. Du och ditt godis. Jämt är det godis. Ja, men man måste ha energi. Hej då. Där kan du få. Nu åker vi ett tag till. Ja, nu kommer vi vidare. Ja. Röda stugor, tågar vi förbi. Åh, Birgitta, titta vilken bra plats. Ja! Ja! Torra kvistar då. Ja, gör det. Så kan du börja göra upp till eld. Ja, okej. Tänd och... Det tar en stund. Ja, men Hasse, vad gör du? Nej! Men... Vad gör du? Vad ska jag göra? Brasa ju. Men, ja, det blir jättebra här. Nej. Jo, jag kan det här. Ja, men nu börjar det se bra ut, Hasse. Ja. Nu har du fått en riktigt fin eldstad. Ja, okej. Okay. För nu kan inte elden sprida sig. Nej, nu har du liksom ramat in det här.
Får man göra upp bra sen nu? Ja, nu, ja. Får du hända. Ja, vad skönt. Så. Ja, men det är viktigt där med stenarna runt. Tänk om det börjar brinna, det vill inte jag vara med. Oj, jag vet inte. Så där. Så. Tack för att hända. Ja. Ja. Nej, vänta. Nu får du. Vatten måste man ha. Den här är vatten i. Vatten? Ja, vatten måste man ha så man kan släcka. Det är viktigt. Nu ska det bli varmt och skönt här. Nu får vi hoppas att det tar sig lite. Tar det sig? Åh, vad Tar det sig? Ja! Ja, vad bra. Jag kan hjälpa till lite. Det här tycker jag också är kul. Det är kul. Så, har du några fina kvister? Ja. Ja, skönt. Nu blir det jättebra. Det blir lite mörkt. Lite rök. Ja, jag blåste ut. Jag skulle blåsa som man tänder. Här då. Hemtrevligt ska vi ha det. Då ska vi se. Då har man lite saker. Och titta. Här blir ju hemtrevligt. Lite blomma. Måste man ju ha när man är ute. Så ja. Nu blir hon glad. Det här gillar tjejer. Nu blir det mysigt här. Titta. Nu ska vi göra... Jag har en överraskning till. Tjejer gillar ju blommor och så ska de ju sminkas och göra sig fina. Jag har en bra idé. Här kommer Birgitta gilla. Ha! Ja. Åh, det ser inte klokt ut. Så. Åh, ska ligga nära. Alltså, killar är ju jämt hungriga. De äter och äter. Jag hittar jättemycket svamp. Kolla, nu ska jag laga mat. Hej. Hasse, kolla! Hasse! Hallå! Vakna! Hej! Det är dags att gå. Jag är faktiskt redan påklädd och klar. Aha. Så nu ska vi gå. Det är dags att packa ihop. Hej! Jo! Kom nu! Kan inte du göra lite frukost och gå upp sen? Kom nu, du får hjälpa till. Frukost. Känns lite trist tycker jag. Packa ihop. Ja, jag hade kunnat sova en timme till säkert. Ja, men vi kan inte ligga här hela dagen. Nej, nej. Nya äventyr. Ja. Vad ska vi göra för kul idag då? Ja. Jag är hungrig. Är du hungrig? Ja. Ska vi gå långt? Nej. Nej, men vi måste hitta någon bra svamp. Svamp? Ja. Aha. Det var väl bra när vi åt igår kväll. Ja, men det var för lite. Det blir ju ingenting kvar av svamp. Nej. Vi får plocka mer hela dagen idag då. Ja. Ja. Inte... Kom, jag har en överraskning till dig. Kom sen. Det är något som du behöver. Ja. Okay. Titta. Tada! Åh, vad fint. Här, varsågod. Jag tror att du behöver den. Men du har fått upp den där här egentligen. Ja, jag tog med att spika upp den förstås. Det är jättelätt. Bara... Ja, men du, Hasse. Ja. Titta, med hängar och så. Alltså det är fint? Ja, det är fint. Alltså, det är jättefint, men spika i träd får man inte göra. För trädet kan faktiskt dö då. Aha. Men det var jättefint och jag behöver verkligen. Ja, det gör. Man ska inte spika det. Nej, man ska inte det. Det är inget bra alls.
Nej. Du dö på skogen vill du inte. Nej, jag tänkte inte på det. Nej, men nu vet jag till nästa gång, för då kan du bara ta en gren och hänga över. Aha, ja just det. Ja. Ja, vi ska ha med den här hem då. Ja, det gör ja. Vi. Den tar okay. vi bra. Ja. Nu tror jag att jag har allt mitt. Ja, jag är snart klar. Jag får på den här lite. Det knöligt var det. Så. Spänn jag där. Det blir alltid annorlunda när man har packat ihop. Men jag, ja. Min säck känns faktiskt lite lättare. Ja, så bra. Ja. Så. Det är väl alla kex och sånt där så ja. Gått åt. Vad bra. Ja, så. Men nu känner jag mig färdig. Nu går vi tycker jag. Ja, här ser du bra. Ja. Men du, här ser inte riktigt bra ut. Nej, vi plockar ihop det va? Ja. Ja. Det måste man göra. Och eldstaden måste man faktiskt också göra ordning. Får du med det? Ja, nu ser det bättre ut. Ja, här är det faktiskt. Ja, vad bra. Här, slänger den. Så, då går vi då. Nu tycker jag det ser bra ut. Mm. Ja. Hej då. Hej då.